Lina och hennes kollega Ola kan enkelt dela information med varandra kring exempelvis barnets hämtning och lämning. Att det kanske är någon annan som hämtar. Och har Lina eller hennes kollega Ola lagt in information på något av barnen så visas det som två pratbubblor på det här barnets kort. Och Vi ser här att Max till exempel har två pratbubblor och Lina öppnar upp och ser då att det finns en anteckning att mormor hämtar. Och här Vill man skriva en ny anteckning så går det enkelt att fylla på under händelser och sedan klicka spara. Använder förskolan Unikum Schema, då kan även vårdnadshavaren när de lägger in sitt barns schematider också lägga in information om det är någon annan som hämtar. Går vi in här på Tuva då ser vi under barnets lämnings och hämtningstider att det står faster Eva hämtar.